Hallå där och välkommen till en liten pratstund här med mig, Peter Wahlbeck. Jag har två gäster med mig här. Det här är Katarina Janouch och sen är det Stefan Thorsell som är här. Och det här är ett litet författarprogram. Ja. Två riktiga författare. Och vi kan väl ha det som arbetsnamn. SVT har ju Babel. Och då kan vi ha arbetsnamnet Babbel, eller hur va? Ja, men det låter väldigt bra. För jag vill att ni ska babbla med varandra och med mig och ställa frågor till varandra. Och vi ska prata om litteratur och vi ska prata om alternativmedia och lite sånt där smått och gott som är väldigt spännande. Det här är två spännande gäster, det är därför de är här och därför ni också är här. Men innan vi börjar, varför inte damma av ett reklaminslag? Om du tycker det här är viktigt, om du tycker det här är intressant, då finns det ett sätt, det bästa sättet, att stödja oss. Gå in på insikt24.se och bli prenumerant. Tack. Hej och hjärtligt välkommen till ett litet snackeriprogram. Ja, snackeriprogram om viktiga saker. Jag har med mig två gäster, Katarina Janouch och så har jag Stefan Thorsell här. Två, enligt mig, riktiga författare kan man säga. Jag är också lite författare. Jag är skämtförfattare till Bok för alle. Men ni måste man ändå betrakta som riktiga författare. Och det här är ett litet litteraturprogram. SVT har ju Babel. Och därför har jag kallat det här för Babbel. Är det okej? Okay? Jättebra. Ja. Jag vill att ni ska babbla med varandra, snacka med varandra, ställa frågor till mig och till varandra och vi ska prata lite om litteratur. Och eftersom att du är tjej, Katarina, så får vi väl börja med dig, tycker jag. Ja. Av artighet. Du ska man säga Katarina eller Katarina nu för tiden? Nej, det är Katarina. Det har varit det hela tiden. Förutom ett tag på 80-talet när det var Katarina, det var min ambition att bli mer svensk. Mm-hmm. Därför att om man hette Katarina, då förstod alla att man var svensk. Men om man hette Katarina, då var man liksom lite suspekt. Jaha. Det antydde att man kanske hade lite utländsk påbrå. Och det ville inte jag då på den tiden. Jag ville assimilera mig totalt. Du är hemkommen ifrån Prag. Nu ja. Ja. Mm. Du har varit nere i Prag en runda nu en vecka va? Mm. Det stämmer. Du åker fram och tillbaka mellan Prag och Sverige? Ja, jag har gjort det tidigare men nu har jag faktiskt inte gjort det eftersom vi har haft covid och det har varit svårt att resa. Så att det är faktiskt första gången jag har varit i Prag sedan december 2019. Mm-hmm, oj. Snackar du tjeckiska? Ja. Det gör du alltså? Ja. På en skala från 1 till 5 kan du läsa och allting? Jajamän. Det är det, ja. Ja, det är fantastiskt. Det är stor du är respekt. Född i Tjeckien? Jag är född i Tjeckien, Tjeckoslovakien på Tjeckoslovakien, den tiden. Ja. Och jag bodde där tills jag var 10, så jag har gått i skola och allting där. Ja, just det. Mm. Oh, wow. Mm. Ja, intressant. Och det kommer komma fram mer. Du har ju också utländskt påbrå. Mm. Din pappa är ungrare. Ja, ungrare. Från den tidigare delen som då var Slovakien. Det heter Košice. Ja. Ja, just det. Och där var det många ungrare som bodde. Men kan du ungerska? Nej, inte ett dugg. Tyvärr. Alltså det är ett svårt språk. Mycket, mycket svårt språk. Finsk-ugriskt språk som alltid är så fascinerande. Ja, därför att det är så annorlunda från de andra. Ja. Från slaviska språk till och exempel. Det sägs ju det att om man bara som svensk och något sån här normalt begåvad så kan man ju ta vilken tidning som helst, El País eller Le Monde eller någonting sånt där. Om man läser riktigt, riktigt långsamt eller en italiensk tidning så kan man förstå vad det handlar om. Att alltså om man, det har varit en bilolycka, 3 omkom, polisen kom, alltså ungefär kan man förstå sådana notiser. Men om man tar en ungersk tidning, det går inte att förstå ett ord. Ja, men det är finska, det är ungerska, det är rumänska, det är liksom... Men det har ingen koppling till det övriga språk i Europa, förutom det är väldigt då finska. Spännande. Ja. Ja, det är ju... Det så det är svårt att lära sig. Det är lite utomjordingspråk. Ja, det är det, verkligen. Det är speciellt med Europa på så vis att vi, om du tänker dig, du kommer från Atlanten, franska, och du har tyska som är helt annorlunda. Ja, men germanska språk, slaviska språk, latinska språk. Att det är verkligen enligt gränserna. Jag kan ju inte tyska, men en gång så blev jag väldigt intresserad av en grupp, Salut Salon tror jag heter, eller någonting sånt där. Och då stod det på tyska på Wikipedia. Mm. Och då gick jag in och läste. Och kunde förstå allting, för jag var så intresserad att läsa om den här gruppen. Mm. Och förstod genom att, oj då, jag kan ju inte tyska men ändå förstod jag.
Men sånt kan man inte gå in på ungersk Wikipedia och förstå. Nej, det är väldigt intressant faktiskt det där. Det där har alltid fascinerat mig att vi har så olika sätt att, ja, alltså att kommunicera med varandra på. Att vissa språkgrupper och sen hur de är formulerade, alltså hur språken är på något sätt konstruerade. Det är otroligt intressant. Lingvistiken, ja men det är fantastiskt. Ja. Ja, men det är helt vetenskap. Och likadant också det här, ni vet att indoeuropeiska språk, alltså att man har hittat någon form av rester ifrån i Indien. Vad hette han, den här språkgeniet som hittade där? Det finns en speciell språkgeni som upptäckte att det var varför det heter indoeuropeisk språk. Mm. Det borde du känna till som är så jävla allmänbildad. Det språk som är sanskrit då, som är indiska ursprungsspråket. Mm. Och språk som sanskrit är mest likt, det är litauiska. Märkligt. Ja, de språken är också svåra. Ja. Det här med litteratur och språk och sånt där, det är ju när man skriver, du är ju bra tycker jag när du skriver dina Facebook-inlägg och även den här väldigt, väldigt viktiga boken som då jag lärde känna dig. Du skriver väldigt enkel svenska. Är det någonting som du har tränat på? Absolut. Ja. Förut så hade jag ett sånt här blomsterspråk. Såg ut som en julgran ungefär med massor med röda och gröna kulor. och sen har jag rensat och effektiviserat språket. Mm. Kanske till och med gör lite brott mot grammatiken bara för att förkorta, effektivisera. Mm. Och då har jag på så vis hittat min egen stil. Ja, men sen är det en annan sak också. Ja. Om man kan sitt ämne. Mm. Då kan man skriva kortare, enklare och tydligare. Mm. Så är det också. Nej, för att du skriver ju nästan så här att det är Peter Englund-aktigt. Peter Englund skriver ju sina historiska dokument. Ja. Men det är en av någon form av journalistsvenska på något vis. Ja, på så vis är det. Hänger du med vad jag menar då? Ja, jag förstår. Ja, men Stefan, nu var du. Jag tänkte att nu skulle vi säga Katarina här. För Katarina, det var ju så att jag lärde ju känna dig genom en bekant till en bekant. Han hette ju Fredrik Heinisch. Han är ju någon slags filmproducent idag. Ja. Väldigt framgångsrik. Absolut. Han har ju väldigt lustigt utseende. Han har ju väldigt speciell karisma, den här mannen Fredrik som vi känner. Och då var ju din dåvarande mans bästa kompis. De hade business ihop. Jajamän, det var ju den gamla butiken Hallberg och Vän på 90-talet. Ja. Där du var en viktig gestalt. Kund. Jag var kund. Du var kund, men du blev också någon slags, vad ska man säga, ikon där, kan man väl säga. Ja, men jag var ju så här bonläpp från Halmstad som de här killarna i din bekantskapskrets förstod att han var ju lite speciell och lite genial och lite udda typ. Ja, du höll ju på med dina humorklipp kan man säga. Ja. Som inspirerade väldigt mycket för du var så galen och tokig. Det var ju då ZTV så här, så precis. Fick vi var du med där också? Ja, jag var ju med mycket ZTV som en slags kanalens komiker. Mm. Men i alla fall det var Christian Luck och de där, var det inte det? Jo. Jag var programledare på ZTV. Vi var ju allihopa i ZTVs, kan och man sen säga. Har det gått olika vägar. Ja, alltså ZTV var väl det första egentligen alternativmediet, fast på den tiden när inte politiken var kontroversiell, för vi var ju liksom inte politiska på det sättet, men vi körde liksom vårt eget race kan man säga. Som inte var en statlig tv utan som var en fri tv-kanal och som var väldigt ungdomsorienterad givetvis. Det var mycket musik. Det var väl inspirerat från MTV och lite från de här utländska. Ja, det var ju själva stommen. Var ju att det var Fredrik Lindström var där också. Ja, alla var där. Alla började där. Ja. Men det var ju, kortfattat kan man ju säga då, ZTV var ju som ett sådär MTV fast på svenska. Ja, jag såg det för jag hade det på tv-kanalen. Peter Sip. Hade vi naturligtvis. Men i alla fall. Men idag då så har det blivit så att vi är alternativa medier och är inte välkomna i de som ni samarbetade med förut. Men det här är någonting som egentligen behöver benas. Kan vi komma till det sen? Vi kommer till det sen. Jag skulle vilja upprätthålla mig lite grann. Din bok MS Estonia, vi sa ju inte det. Du kan ju visa upp den en gång till Peter så vi kan se den här.
Jag tycker det är väldigt viktigt att prata om just språket, hur man använder det. Och jag tycker det är väldigt bra att du har ett enkelt språk. För mig har ju alltid Hemingway varit en förebild. För att han har ju så pass enkelt språk som är så genialt. Därför att han får så mycket sagt genom att koncentrera orden. Men att de är så enkla, det är inget fikonspråk, det är inga konstiga formuleringar. Och i mina ögon så är det ett människor som faktiskt har en riktig litterär begåvning eller som faktiskt är trygga i vad de vill säga. De behöver inte konstra till det. Nej. Det är ungefär som att laga mat. Har man bra råvaror så blir det väldigt gott utan att man behöver liksom tillsätta 100 olika ingredienser och gegga och trycka. Utan det räcker, man har liksom bra smör, bra kött, lite bra salt. Det blir jättegott. Du är vegetarian, jag vet. Men bra grönsaker? Jag tycker det är en rolig och mycket bra... Han koncentrerar ju språket. Han har ju skrivit världens kortaste roman, säger han. Ja. Och den lyder så här... Barnskor säljes. Exakt. Aldrig använda. Precis så. Ja, den är så... Det är dramatiskt. Det är klockrent. Ja. Ja, du får direkt nästan förklara för mig. Jag hänger inte riktigt med. Nej, men barnskor säljes. Man köper barn. Aldrig använda. Barnet de säljes. Dog. Barnet dog. Alltså, din fantasi kommer igång direkt. Var de för små? Ja. Var de fel? Var de fula? Dog barnet? Mm. Kunde barnet inte gå? Alltså, det finns ju alla möjliga. Varför säljs de? Har man inga pengar? Vad händer? Nej, men det sätter igång fantasin direkt. Ja, men nu när du säger och det är ju så. Alltså, det är ju så när det är. Alltså, en bok blir till i det ögonblicket den läses, inte när den skrivs. Därför att författaren skriver ju ner, men det är ju läsarens upplevelse i det som skapar boken. Så är det så att författaren använder associationer som leder fel, då blir ju boken fel. Därför, så att man måste ju alltid ha med läsaren som skapar av boken. Ja, jag håller inte riktigt med dig, men jag skulle vilja säga så här att när boken så att säga sjösätts och släpps ut i världen, då förlorar ju författaren sin äganderätt till den. Ja. Det är ju också en... Alltså det är ju lite grann en annan sida av samma mynt. Alltså jag tänker... Du är mycket här med boken. Ja, men du har rätt. Det är ju såklart utan läsare ingen författare. Nej. För man kan ju skriva för sin byrålåda, men då är man ju ändå... Men jag tänker så här när jag skriver... En riktig författare, kanske. Jag trodde inte jag skulle ta så mycket plats, men jag gör det. Alltså, jag tänker så här att jag skriver för läsaren. Allting är för läsaren. Och ibland så kan det ha hänt att jag har skrivit en oerhört elegant mening som jag tycker är fantastiskt bra. Men då kanske läsaren tänker så här... Åh, vilken begåvad författare. Men det är inte det som är syftet med boken. Utan syftet är att få fram det jag skriver. Och då stryker jag sådana meningar. Ja, och det heter Kill Your Darlings. Efter Hemingway. Alla, precis. Mm. Återigen, Hemingway, han är våran ledstjärna. Nej, men... därför att det som man själv är väldigt, väldigt förtjust i, det är inte alls säkert att det egentligen är... det allra bästa. Det är någonting som man själv håller på och frossar i. Det är ungefär som att man speglar sig själv och tycker att wow. Ja. Som någon slags konstig perverterad selfie. Men vissa meningar, även om man alltså, det behöver inte alltid vara så. Vissa meningar kan ju vara väldigt bra fast man då gillar dem själv också. Ja. Så det är ju inte ett absolut. Ja, det här är ju sån här vad kan man säga, internsnack mellan er som har skrivit så mycket för att Katarina, du har ju skrivit mycket böcker. Ja. Så det här är ju ett idogt stort arbete. Många ingångar. Och nu handlar det inte det här om dig och ditt författarskap. Utan det är ju lite mer runt omkring så här random. Det här programmet heter väl Babbel? Jo, det är Babbel, ja, precis. Det får ni gärna babbla på, va? Jag bara känner bara att vi ska... Vi ska gå vidare. Vi måste komma vidare lite grann. Här, att, tillbaka där när jag lärde känna dig, va? För då var ju du sexolog. Sexrådgivare var jag. Nu alltså, ta inte illa upp. Ja, men jag vet ju det. Vi måste vara, ja jag vet va. Men jag så jag lärde känna dig. Och en då, av mina populäraste sexböcker. Ja, den här orgasmboken va. Ja. Ja, den vet jag ingenting om. Det här var inte egentligen din första. Ja, det har jag missat. Nej, det var inte min första. Nej. Men för jag tyckte det var så spännande att den här mannen som jag träffade där då, mycket stiliga mannen som var ditt ex då. Och, var att, min dåvarande ja, då. Din dåvarande, var, att, dåvarande man då. Att,
att han var ihop med en sexolog. Va? För, men du vet, man börjar fantisera då liksom att jaha, då måste de ha väldigt bra. Alltså att vara ihop med en sexolog, det måste ju vara det bästa man kan vara. Det är jag det såg ju upp. Men det är det, du har ju helt rätt. Det är ingen fantasi, det är rätt. Det stämmer. Och så var det så roligt för att... Så att på det viset så... Det var ju första gången jag kom i kontakt med dig då, va? Nu kan jag säga att jag har inte läst den här boken. Jag har inte läst den här boken och... Det är ju då en handbok, ja. med 250 handfasta tips. Ja. Det är ju liksom inte en litteratur, det är ju inte en roman som man liksom läser sådär, utan det är tips, nyttiga orgasmtips. Precis. Och det är... fontänorgasmer, och det till mannen, det till kvinnan, det är, ja, olika. Men då när den kom då det var ju frigörande för många människor, för att jag vet att det var mycket snack om den i media så här, och jag vet att det var lite sådär att kvinnor vågade träda fram och säga det här att ja, jag har haft ett långt förhållande och aldrig haft orgasm. Mm. Och det var liksom, du drog upp det lite till ytan. Måste man säga. Nej, men jag var ju den som började faktiskt, slog an en ton i Sverige med att prata friare om sexualitet. Ja. En av de första faktiskt, kan man säga, därför att det var ju alltihopa som kom där i slutet av 80-talet, början av 90-talet med Sex and the City, sexleksaker. Ja, men det var ju, det också, var ju en boom. Men Ylva Maria Thomsen kom. Vad hette Tusen och en natt? Ja, precis. Och det var ju lite mer porrfilm då som man skulle kunna titta på, ja. Utan att det skulle vara tabu. Det hände ganska mycket där, för precis. Att kvinnors sexualitet är ju traditionellt väldigt tabubelagd, och jag tycker att idag så upplever jag att vi har en backlash i det. Absolut. Den här friheten som vi har haft, och där kvinnor inte har det blivit helt befriade, men var på väg att bli mycket friare. Mm. Nu har liksom kastats tillbaka i någonting, att man ska täcka kroppen, och man är inspirerad av, ja, inte så kvinnovänliga religioner och så. Men om vi lämnar det utan bara pratar om det här, så upplevde jag att det fanns ett väldigt stort behov av att prata om sexualitet på ett öppet sätt. Och jag hade ju min spalt i Veckorevyn, det var ju så jag började i början av 90-talet. Jag tog över spalten, vi hade ju några sådana, Malena Ivarsson, och så hade vi Åsa Moberg i Veckorevyn, men hon slutade och jag tog över. Och efter det så var det ju en stor succé med spalten. Och sen det fanns ju några som hette Inge och Sten, och de var ju lite tidigare. Ja, Inge Sten var ju de allra första, och så hade vi Maj-Britt Bergström-Valan också. Just det. Det finns liksom en handfull sexrådgivare och terapeuter som har varit aktiva i medierna. Mm. Så att Inge och Sten var ju de allra första. Ja. Och vi har någon Ottesson också. Vad heter hon? Ja, men det var ju alldeles innan. Ja, det var ju var RFSU och Elise Ottesson Jensen. Det var ju den allra första pionjären innan Inge och Sten. Mm. Och sen hade vi Inge Ivarsson som gjorde lite sådär. Ja, erotisk innehåll. Men Sverige har ju också en tradition av att vara, den svenska synden pratade man om. Man pratade om de frigjorda svenska kvinnan på 60-talet som åkte utomlands och tog för sig av den fria kärleken. Norden har ju alltid betraktats som någon slags lite mera syndens näste. Vi hade Fäbodjäntan, vi hade de här porrfilmerna, vi hade nakenhet, vi hade bastubad. Och Sommaren med Monica. Sommaren med Monica. Var det Ingmar Bergman? Var det? Det var då... Det var ju då det drog igång. Och Lena Nyman hade vi också. Just det, men, det där. Men så det finns liksom en tradition av frispråkighet och frigjordhet. Även om den kanske bara var på ytan. Därför att vi inte är katoliker. Vi är inte katoliker, precis. Och religionen är också, alltså samhället har varit ett sekulärt samhälle. Och då blir inte heller religionen det som är förhärskande och det som är normgivande. Utan man blir mycket mer fri. Trots att det naturligtvis alltid har funnits moral och i till exempel småstäder så har man ju pekat ut människor. Men det här med mormor... att vara ensamstående mamma till exempel betraktades ju som inte så snyggt. Men när min mormor fick reda på att min bror bodde ihop, det var på 60-talet, bodde ihop med någon utan att de var gifta, så blev hon chockerad. Satte sig på tåget och såg till att det blev äktenskap omedelbart. Jaså. Ja. Men det var ju så kallade Stockholmsäktenskap, och då levde man tillsammans utan att vara gift. Mm. Men sen så har man ju också en mycket friare syn på homosexualitet. Det var ju ändå fram till 50-talet betraktat som klassat som en mentalsjukdom. Men sen så försvann ju den stämpeln, och då blev det också mycket friare
med homosexualitet. För det är också en stor del av den här sexuella frigörelsen, att man får älska vem man vill. Mm. Och det har ju varit ett, har du hängt med hela vägen nu också till HBTQI+. Ja, jo, och där kan jag väl tycka att det har gått lite överstyr. För att där blir det ju så att plötsligt så blir det nästan som en norm att man måste vara avvikande, och det tycker jag är fel. Och då menar inte jag att en annan sexuell läggning är avvikande, utan jag menar bara att man ska helst vara någonting som inte är en norm. Förstår ni vad jag menar? Man pratar om heteronormativitet. Det är nästan så att det är fult att vara heterosexuell. Mm. Och jag tycker att det ska inte vara så. Vi ska respektera varandra. Alla, man får älska den man vill, men det ska inte vara så att man nästan blir suspekt bara för att man då inte är bög. Mm. Nej, men det är precis det här jakt efter kicka på något vis. Jag vet inte vad jag ska säga för någonting. Och hela den debatten om att man ska säga hen och allt det där, ni vet va. Men, ja, men... och att myndigheter till varje pris måste vara med i Pride-tåg. Jag menar, Pride-tåg kan jag tycka är lite så här överspelat. Det är väl jättehärligt att fira sexualiteten och erotiken, men är det bara liksom den icke-heter och heterosexualiteten som måste firas? Låt oss fira all sexualitet i så fall. Ja, det... Om man nu måste fira den överhuvudtaget. Men jag tycker det. Jag är väldigt liberal. Jag tycker så här. Lev och låt leva. Alla får älska den de vill. Alla får ha det sex de vill. Så länge man inte skadar andra eller sig själv. Men den här liksom fixeringen att vi hela tiden måste tala om sexuell läggning. Det ska liksom upp på agendan hela tiden. Jag tycker att det går till överdrift. Mm. Så upplever jag det. Jag tycker vi lämnar det där med sexualitet. Ja, nej, men jag tycker sexualiteten är härlig. Ja, jag pratar gärna om erotik. Jag vill bara just säga, den politiska delen av det. Man märker ju att du kan mycket om det här. Det intresserar mig. Jag tycker att det är en jätteintressant drivkraft. Ja, alltså det här är ju väldigt, väldigt viktigt. Det är väldigt, väldigt viktigt. Och precis som du pratade om, det handlar ju om ett fungerande, friskt samhälle. Pratar ju om sådana här viktiga saker, och det där med att många kvinnor går och i olika förhållanden där de inte upplever orgasm, det är ju verkligen beklagligt. Så i alla fall, du tog upp det till ytan, och då minns jag dig lite grann. Det var en viktig insats och sådär, och tyckte att det var spännande när man läste lite artiklar och sånt där, och du kom in i mitt liv på något vis. Sen har man ju följt det på olika sätt och vis. Sen vad som hände var ju också som jag tyckte var viktigt. Och som var ju väldigt intressant, det var ju den här boken där om missbruk och anhörighet och medberoende. Mm. Den här boken skrev ju du då. Och det var ju på grund av att den här mannen som var min kompis och som var din man höll på med, inte droger, men han var väl lite små, vad ska man säga, lite småalkis eller? Ja, alltså nu försöker du få det till att låta som någonting det inte var. Nej, men alltså jag har ju erfarenhet av att ha varit gift med missbrukare. Och då skrev jag den här boken. Och den här boken slog ju ner som en bomb. Den kom 2004. Mm. Den här boken som du visar upp nu, den är ju... det här är ju en reviderad utgåva som jag har gett ut själv. Den hette bara Anhörig från början, men nu är den nu Anhörig Revisited. Det är lite grann så här, vad hände sen? För det är ju många som har undrat det. Mm. Så det här är en ny utgåva som kom för något år sedan här. Nej, men jag kände bara att det var viktigt att skriva en bok ur ett anhörig perspektiv och ett medberoende perspektiv. För jag tyckte inte att det fanns såna böcker. Och jag är ju sådär, jag skriver ju böcker. Du säger att du skriver för läsare, men jag skriver delvis för mig själv också. Som en slags terapi. Att skriva om det som ligger nära till hjärtat och som känns att... Om det intresserar mig, jag brukar tänka så här, om det här intresserar mig, om jag tycker det här är spännande, då kommer andra tycka det är spännande också på något sätt. Man ska ju skriva den bok man själv vill läsa. Exakt så. Mm. Och det här var en bok jag verkligen behövde. Jag ville läsa en bok om hur det var att vara hustru till en alkoholist och ha barn och sådär i den miljön. Och då kom den här boken väldigt spontant efter att han hade blivit nykter. Jag kan säga så här, han är ju nykter och drogfri sedan 20 år och nu har en väldigt framgångsrik rehabilitering som heter The House. Så att, så gick det med vad det. Vad tyckte han om att bli porträtterad på det där? Nej, men då var det ju bråk och sådär. Okay. Bråk var det ju inte. Han tyckte att det var en del av hans gottgörelse. Han tog ju det för självklart att jag skrev den här boken. Okay. Att det var ju någonting som...
Ja, men det är klart att det fanns en del fnurror på tråden, och det är inte så lätt att skriva den här typen av självutlämnande bok när man fortfarande är gift med någon, när man fortfarande lever tillsammans. Mycket av sån här litteratur kanske kommer ut när någon kanske inte längre är kvar i livet, eller när saker och ting är mycket mindre dramatiska. Jag skrev ju som sagt den här boken fortfarande uppe i det mitt i. Han hade inte varit nykter många år när jag skrev den här boken. Så det fanns ju fortfarande liksom en väldig laddning i det. Men det här har varit ju en av mina mest framgångsrika böcker. Den sålde ju i 40-50 000 ex när den kom, och det är enorma upplagor. Vad var det för förlag då? Den kom ut på Piratförlaget faktiskt. Ja, Jan Guillous. Jan Guillous förlag, som jag hade ett väldigt bra samarbete med i många, många år. Mm. Det hade jag. Ja, men jag det här var min fråga... första bok där. Ja, men vi kan återkomma till det. Ja, men det var det jag tänkte fråga lite grann. Min nästa fråga är lite grann där, när man då som författare då, som du då, det är ju en del av hela jobbet att få finans, att tid och kunna sitta och skriva hela den grejen. Hur, som den här boken, du har den här boken, du måste gå där och sälja in, träffa förläggare som ska gå med på det. Hur går det till på något vis i ditt... Det har ju varit ett väldigt bra och lukrativt samarbete, därför att mina böcker har ju varit väldigt populära och kommersiellt framgångsrika. Mm. Så det har ju sålt väldigt bra. Nu är det ju mycket svårare, för nu ger jag ut mina böcker själv, och det är ju inte alls samma typ av kommers kring det. Så det måste jag ju säga. Men på den tiden så det var ju, jag upplevde som väldigt lustfyllt hela vägen. Att kontakta med förläggare, det var ett teamwork, vi jobbade tillsammans, redaktör, man lämnar manus, man får feedback, sen kommer det ut. Förskott, naturligtvis. Mm. Sen bokmässor, olika författarframträdanden, reklam, inbjuden till tv-soffor. Alltså jag var ju med i etablissemanget som en välsedd och välkommen författare som var välkommen överallt och i alla de här rummen. De här... Alltså jag har väl aldrig betraktat som en särskilt finkulturell författare. För när man skriver om sex, då blir man inte heller direkt inbjuden till Dagens Nyheters kultursida. Det mest porsa man kan tänka sig i kultursfären. Utan då är man lite sådär, man är lite suspekt, man är lite en sellout, tycker de. Men sen så blev det mer och mer så att jag blev respekterad, och just Anhörig vart ju en bok som blev recenserad och respekterad. Och eftersom den var så pass naken, kan man säga, den skildringen, och sånt berör ju alltid. Men sen så, jag har väl alltid haft någon slags speciellt förhållande till den här kulturvärlden och kultursfären. De har aldrig riktigt förstått sig på mig, kan man säga. Det har alltid funnits någon slags hatkärlek där. Mm. Eller ja, hat kanske är ett starkt ord, men kanske lite så här förakt. De har varit lite för fina i kanten. Därför att är man en författare som skriver böcker som har en handling, då blir man inte riktigt lika respekterad som de här som skriver böcker som inte handlar om någonting och som är obegripliga egentligen tar sig igenom. Mm. Ja, men ni vet de här böckerna som är så där. Man fattar inte, vad handlar det om? Vem är jaget? Och så det är så babbligt. Ja, men de här förvirrade, de där svåra men om böckerna. Men om vi vänder över den frågan till dig här, för jag tänkte att vi kommer fram lite grann till din... Nu kommer vi in i vi fortsätter med din resa sen. Ja. Jag släpper in det här, för du fick ju betala det här själv. Det här Nej. Jag har en förläggare. Och det är Nya Tider och Vavrasuk. Mm. Och det räknas ju som alternativa medier på högerkanten, högerextrema, väldigt negativa omdömen. Men jag vill vara kvar i det bokförlaget, därför att jag har världens bästa korrekturläsare. Och det är väldigt viktigt. Det är extremt viktigt. Ja, för att det är också så att det är en korrekturläsare som, hur tänkte du här? Och, alltså ibland, som är redaktör också då? Nej, utan han vill bara, och inte ändra på någonting, utan men väldigt bra. Du får inte säga den personens namn, eller? Nej, det får jag inte göra. Och det är jag nöjd med, för att jag har faktiskt blivit beroende av att, för alla människor är så fruktansvärt snälla och vill inte såra. Han drar sig inte dugg för att såra mig, så att säga. Och det uppskattar jag. Det är alltså ett konstruktiv kritik. Mm. Men det är det jag menar, att han måste ju vara redaktör också. Att du säger så här, nej, jag behöver inte ändra på någonting. Fast det, som jag sa, så att ge ut en bok är ju ett teamwork. Man ska ju ha
en redaktion eller en redaktör som ska säga så här, men du, hur tänkte du här? Det här låter inte bra. Nej. Till exempel. Ja. Eller det här låter förvirrat. Eller jag kan tänka mig vad extra viktigt med den här boken där det är så mycket fakta och tidsangivelser och personer. Ja. För att just hålla bollen. För att den här boken, när jag läste den då, alltså man satt ju som på nålar. Det här är ju en deckare. Absolut, en del tycker att det är som en thriller. Alltså det är ju inte så att det är de som har skrivit i boken. 98% är det. Men den där lilla höjningen. Dramatiska. Ja, men, det är det som, alltså just den lilla. Men har du skrivit någon annan? Ja, det här är min tredje bok. De andra böckerna, hur kom de till? Hur tänkte du kring dem? De är ju mer... Alltså, jag skäms så att jag inte säger. Jag var med i Sveriges författarförbund ett tag. Va? Så, och det, för att komma med i författarförbundet så ska man ha skrivit två böcker av god kvalitet. Eller godkänd kvalitet. Två böcker, är det du godkänd kan? Vet jag inte. Jo, men det, man har vissa krav. Men då tycker inte de är bra, eller? Jo då, men det där är min bästa bok. Men vadå, skrev du dem för att komma med i författarförbundet? Nej, men alltså... Jag har ju sjöman, jag har ju seglat i sjöss, jag har en sjökaptensexamen, seglat i styrman. Jag har också en akademisk examen, universitetsexamen, arbetat som byrådirektör och tjänsteman, kommunal tjänsteman på ansvarsnivå och sådana där saker. Men min identitet, det är det här vi håller på med. Jag har alltid velat bli författare, alltid önskat att göra det. Och skriva. Men nu har du något bokprojekt på gång, va? Flera stycken. Ja. Ja, du säger, Stefan har berättat att han har inte tid egentligen med sånt här, för han tycker att det är blivit avbrott i sin fokus kring skrivandet. Eller men hur? Sen är det det att du jag hade all det där in i det här. Covid-19 och har drabbats av den där långtidströttheten. Och när man skriver... Om då har jag kört havreflan och kaffe i 5 år, va? Och för att få igång, och då är man i toppform som författare, men däremot inte som människa i övrigt. Nej. Och man måste alltså vara väldigt väldigt alert, för att när man skriver, det bara suger i sig hjärnans syre och energi. Jag tror att hjärnan tar väl ungefär 20% eller någonting utav energin, och kanske 40% när man skriver. Ja, för att det är en väldig närvaro. Man blir väldigt asocial när man är mitt uppe i en skrivprocess. Ja. Bo Widerberg då, han började ju som författare, men han tyckte det var så ensamt, så därför så blev han filmregissör istället. Ja. Det är väldigt ensamt. Det är det faktiskt. Ja, men jag trivs med ensamheten. Jag trivs med den. Ja, men jag med. Annars skulle den här boken inte klara det. Alltså viktiga böcker och sånt där. Man får nog ändå betrakta den här boken. För det här, alltså det som hände med Estonia och när 900 människor gick bort och sådär. Mm. Det var ju en väldigt traumatisk händelse för Sverige och sådär. Och jag tror att du sa någon gång till mig att den här boken är för framtidens människor också. Ja. Vad menar du med det? Nej, men alltså, Sverige är totalt hopplöst. Alltså, Estonia var ju, den här kom ut för några år sedan. Innan dess, jag räknade med att ungefär 500 människor kände till själva berättelsen om det. Man hade hört talas om bovisiret och så. Men jag gav ju berättelsen. Och jag kände ju någon förlagsredaktör. Men de vill inte ta ut den. Han sa, det är mina vänner du har skrivit om. Därför att jag har också skrivit, det är bara personförteckningen nu på 11 sidor. Mm. Och det också hur media har arbetat, hur journalisterna, kulturjournalisterna, hur de har förhållit sig till det här. För ingen har, det är ett ämne som man inte vill beröra. Mm. Därför att då... Känns det på många olika sätt. Ja, eftersom det var en militärtransport. Man får inte ha militärtransporter på passagerarfartyg. Mm. Då räknas det inte ens som ett passagerarfartyg. Man får sänka ett sånt fartyg. Lusitania sänktes 1915. Och det är ingen brottsligt. Det är en handling i krig. Och här har alltså svenska regeringen stått bakom det här. Och överbefälhavaren och allting. Och anklagelserna ligger tätt på sidorna. Ja, jag förstår det. Ja, jo, men det här är precis. Och det gjorde att ingen vågade ta i den. Och så träffade jag då Vavrasuk, och han frågade mig, vad gör du för någonting? Jag håller på att skriva en bok om Estonia, jag ska skriva en för framtiden. Så att framtidens forskare
kan sätta sig och så tänkte jag låsa in den på Riksarkivet och så ska den öppnas om 30 år till forskarvärlden. Och så kan de, efter min död då, och sen så kan de, har de då ingången till att förstå vår tid. Mm. Ja, och lite så har jag tänkt med mina de här böckerna, Bilden av Sverige och den som ligger där under, Flykten från folkhemmet. Ja, just det. Den, och sen så finns det en som heter Bilden av verkligheten också som kom här emellan. De här böckerna, de är ju också så att de skildrar den här väldigt sjuka tiden som vi lever i. De här mediedreven, den här deplattformeringen, cancelkulturen, cancerkulturen som jag kallar den. Åsiktskorridoren, den här konsensusmentaliteten, ängsligheten, mobbingen, hur man faktiskt har en demokratur fast man påstår att vi lever alltså i en demokrati. Alltså om 50 år när man ska gå tillbaka och titta, då är det de här böckerna, då är våra böcker som blir de viktiga. Exakt och där. För det är de som kommer läsas, för det är de som gör att man förstår den tid som vi lever i nu. Det här är viktiga vittnesmål. Din bok är jätteviktig, för det är också en sån här händelse som har varit föremål för mycket konspirationsteorier. Ja. Och som är... Ja, det också. Jo, herregud. Ja, alltså man har inte... Jag ska säga det, och det är det som jag tycker var så bra med Stefan, att han har aldrig egentligen gottat ner sig i de här konspirationsteorierna, att han har alltid hållit det väldigt nyktert och sakligt i med att han har den här bakgrunden och kan skepp och konstruktion och sådana saker. Så det är det som är skiljer lite grann alla Estonia-teorier till höger och vänster. Det här är själva grunden som är neutral och står på. Här finns inget skitsnack, här finns källanvisningar och finns väldigt, väldigt, som du säger då, ett framtida dokument där man kan ta ansats ur. Va? Mm. Men nu har vi kommit fram till det som jag menar binder er två tillsammans här då, va? Som är riktiga författare. Ni två har ju måste jag väl ändå säga, som jag också måste väl ändå credda mig själv lite grann, vi har någon form av moralisk kompass där vi har någonting gemensamt, att vi står upp lite grann för det här att man ska få ha yttrandefrihet och en fri debatt och att man ska få vara nyfiken. Och nu har vi hamnat i den här situationen där vi alla, vi tre då, och många av oss har blivit mobbade. Alltså man mobbar för att man... Och det senaste nu då är ju då den här häpnadsväckande händelsen. Katarina då, att Katarina skulle för SD, Sverigedemokraterna i Jönköping, hålla en föreläsning. Nej, det var faktiskt Tranås, men det spelar ingen roll. Men det är den, det är Jönköping, Småland där. Föreningen eller... Jag blev inbjuden till Tranås, Ja, och då var det så att den här lokalföreningen då backade på för att de hade läst någonting att Expo hade då naglat fast dig igen. Nej, Expo hade hört av sig och ifrågasatt varför de bjöd in mig. Så till var det. Förföljer Expo dig? Ja, det kan man väl påstå. Det gör de. De trakasserar och mobbar och ljuger. Anser de att du är antisemit också? Det vet jag inte. De anser, det tror jag att de anser. Vilket är märkligt eftersom jag har judisk mamma. Ja, just det. Jo. Ja. Nej, det kan de ju inte. De anser att jag är högerextrem. De anser att jag är främlingsfientlig. De anser att jag är rasist. De anser att jag är en person som inte bör få vara med, helt enkelt. Ja. Och, men i alla och de fall, är finansierade av regeringen. Men i alla fall... Men vi kommer lite grann till det. I alla fall. Det är en häpnadsväckande tid för att gå backa tillbaka här, det som vi pratade om. Att det här tidsdokumentet, att vi har hamnat i den här situationen då, när en sån här intresseorganisation eller förening eller vad det nu är för någonting äger rätten att... nästan påverka samtiden. För det är ju det som det blev, va? Ja, vad de sen har skrivit om dig och sådär och sådär, det är beklagansvärt och det är förjävligt och det är förnedrande på alla sätt och vis. Men vad som har hänt nu menar jag ju på att varför nu vi är här lite grann att om vi ska götta ner oss lite grann här, för det tycker jag är kul. När började det för dig? För du har ju den här karriären. Ja. Du är ju föreläsare, du har författare möten, du är
Du har till och med skrivit en... Ja, men den här är ju nu. Det här är ju det, efter... Det är nu, ja. Det är nu, där, men ja. Du har ju haft den här komiska ådran och varit... Ja, jag har haft väldigt mycket olika... Jag har väl kanske varit den svenska författaren som har haft flest olika genrer på min meritlista. Programledare. Barnböcker också. Ja, jag har med mig en liten barnbok här. Ingrid och Ivar, de var ju jättepopulära. Sålde ju hundratusentals exemplar. Helt deplattformerade, helt cancellerade. Bonnie Carlsen har helt tagit avstånd. Du var med i tjeckisk tv, svarade på en del frågor. Och det var ganska odramatiskt. Men du berättade om situationen i Sverige. Och det här var väl 2015? 2017. Ja. Och därefter så blev det ett ramaskri. Ja, det var ramaskri, analyser i SVT och det var DN och det var Svenska Dagbladet och det var liksom Sverigebilden och Löfven fick och fråga om mig. Du blev samhällets fiende nummer ett. Ja, jag blev den som på något sätt solkade Sverigebilden. Det var då man började prata om Sverigebilden och det var därför jag också skrev boken Bilden av Sverige. Mm. Till det skulle jag vilja lägga till. Sen gick jag själv ut. Jag gjorde inte så som man brukar göra i Sverige. För i Sverige när man blir utsatt för det här, då brukar de flesta pudla som det heter. Oh ja. Man säger så här, nej förlåt, jag menade inte så, jag uttryckte mig lite oförsiktigt, jag borde ha varit mer nyanserad, det var dumt av mig, och sen så liksom kryper man tillbaka eller man kryper till korset. Men det gjorde inte jag. Jag vägrade krypa till korset, jag blev förbannad och jag gick till attack istället, så att jag krävde att Wolodarski skulle avgå och ja, så jag bråkade utan bara helskotta och jag lämnade mitt förlag och sen så blev jag utsparkad från barnboksförlaget, men det var för att de tyckte att det var så obekvämt, för att det var ju en massa vänstertroll som ringde och ifrågasatte, precis som Expo nu gör. Det är den här taktiken man har. Man ringer och ifrågasätter och skapar en oskön stämning runt personen, därför att konflikträdslan är sån i Sverige, jag ska bara säga klart, är att man, de här förläggarna och publicisterna, de tycker att det är obekvämt med konflikten. De tycker att det är jobbigt. Jo, de tycker inte att det är skönt. Och då kan man bli cancellerad. Även om man är en person som kanske har mycket... Alltså andra personer. Jag vet att de ställde in till exempel en författarföreläsning med Gellert Tammas. Därför att de var oroliga att det skulle kunna uppstå bråk i samband med föreläsningen. Just det. Sånt. Man tycker att det är obehagligt att det kan bli konflikter. För Sverige är man så jäkla konflikträdd. Och en sak till, jag skulle faktiskt vilja tillägga en sak. Det här med att vi skriver om vår samtid och att vi blir cancellerade och deplattformerade och på olika sätt fråntagna vår möjlighet att nå ut bredare. Det är väldigt intressant, för om man tittar tillbaka några decennier kanske eller 100 år så ser vi att de människorna som faktiskt har gått mot strömmen idag betraktas som hjältar. De refuserade sig salong till exempel. De refuserade salong. Oh, men man tycker, ja, alltså, ja, men en sån som Strindberg som också bråkade. Ja. Där hade han en faktiskt, eller Wilhelm Moberg för den delen. Ja. Det var ju väldigt stora författarnamn som inte alls var liksom fogliga på något vis. Nej. Men de beundrar man. Och då skulle jag vilja... ta ordet här, gripa det, stjäla det. Och det är nämligen så, vad beror allt det här på? Och jag tror alltså att sen när 68-generationen sprang in på universiteten så var de så många. Och det finns inte plats för alla inom institutionerna, museerna, kulturrådet, filminstitutet, inom bokförlagen, tidningarnas kultursidor. Så att man snävar in själv den lilla grupp, och då kan man alltså bestämma vad det ska vara. Det kan vara etnicitet, det kan vara religion, i det här fallet är det då att man inte ska vara högerextrem. Medan de åsikter som vi nu för fram ofta är ju egentligen vänsterns gamla frågor, många utav dem. Ja. Antiglobalism och allt det där. Och då är det att de som nu sitter på makten inom kulturetablissemanget, de har alltså snävat in så här för att utestänga, precis som man gjorde med Toulouse-Lautrec och alla de här, för att det får inte plats tillräckligt många. Och då så tar man och inte recenserar, man är tyst om dem, man försöker tiga ihjäl. Det som skandalisera, ihjäl. Eller skandalisera så att man inte... Och då kommer nästa fenomen. Och det är det att då de som sitter i de här kulturen, så är det då den rätta åsikten, den rätta tillhörigheten, och då är medelmåttighet inget hinder. Det är alltså det. Så att
detta etablissemang som vi har nu har alltså inte den intellektuella nivån, de har inte den spänsten, de har egentligen ingenting att komma med. Nej. Det är ganska ensidigt. Tar man en ledarsida och jämför idag med en ledarsida för 50 eller 60 år sedan, så är det ju nästan som en liten gymnasist hade suttit och skrivit det. Och det är ju följden, så att förr eller senare så kommer detta kulturetablissemang att falla av sig själv på grund av sin egen, så att säga, intellektuella inavel. Oduglighet, ja, skulle jag vilja säga. Just det, oduglighet. Men och det här är som helst. Så att det är det man ska se oss i det här nya sammanhanget. Mm. Därför att de vill inte ha konkurrensen. Därför att många av de här medelmåttorna vet, jag hade inte hängt med. Jag blev alltså för en tid sedan uppringd av Sveriges Television. Jag skulle vara med i ett debattprogram. Det skulle handla om invandrarfrågor. Mm. Och då svarade jag, och jag berättade och sa lite grann. Och då frågar hon, hur kommer det sig att du kan så här mycket, säger hon. Är det här ditt specialämne? Nej, det är absolut inte. Jag har andra specialämnen. Problemet är, sa jag, att de som ingår i det, så att säga, kulturetablissemanget och den urbana... De kan för lite. Mm. Det är precis så det är. Och dessutom är det faktiskt så här. Det är inte bara det. Det som du säger, det stämmer precis. De är korkade, obildade och historielösa. Ja. Men sen är det också så här. De känner sig hotade av det som faktiskt är sant. Ja. Och därför så håller de på och etiketterar det som högerextremt. Det är ju en gammal beprövad taktik att kalla saker för någonting som människor tycker är otäckt. Mm. För att liksom, ungefär som att man för fram ett spöke liksom. Nej, men det här är det läskiga. Det här ska ni vara rädda för. Ja. Man har liksom hjärntvättat folk med att det är det här som är det farliga. Det finns inget högerextremt. Det här är ju bara sunt förnuft. Men det är det de vet, att om den här sanningen får komma fram, så kommer de själva framstå som faktiskt de bad guys de är. Ja, där sätter du fingret lite grann på en klassisk mänsklig företeelse, nämligen det här att man man ska försvara, alltså man sätter sig till att man ska försvara. Man går i försvarsposition. Man går i försvarsposition. Ja. Man har redan tagit parti. Man har också skuldkänsla, ja, tror jag, för att man vet att man har fuckat upp. Ja, man har fuckat upp och så hamnar man där in i, och då ska man då försvara det här på något vis, va? Och då är det ju, det här är ungefär, kommer jag på just nu, alltså som upplysningstiden då, som var före franska revolutionen. Mm. Då var det Rousseau, Voltaire, Diderot. Och Voltaire var ju extremt illa sedd. Man var ju livrädd för Voltaire. Och De hånade då det franska hovet, som hade alltså slutat överhuvudtaget att tänka, och det etablissemang. Och det följer pladask, alltså lite för hårt tyckte jag. Mm, men, kanske. Men det är i alla fall, det är ungefär samma situation. Ja, men det är socialdemokratin. Ja. Den har ju fullständigt misslyckats. Och man kan väl säga så här, mycket av den kritiken vi för fram är ju en kritik av det socialdemokratiskt misslyckade folkhemsbygget. Ja, från folkhemmet, det. Svenskarna flyr nu, de sticker utomlands, de orkar inte med det. Det är världens högsta skatter, och samtidigt, vad fan får vi för pengarna? Ja. Alltså allt det här, misslyckad migrationspolitik, kriminalpolitik, miljöpolitik, alltså skolor, vård, äldreomsorg, name it, polis, alltså allt det här. Socialdemokraterna har helt enkelt misslyckats. Och när man för fram den här kritiken, så blir man stämplad som den jobbiga. Man avrättar helt enkelt budbäraren. Så är det. Det är den enkla analysen. Generaliserar ju du, tycker ju många. Nej, jag tycker inte det. Du tycker inte det. Nej, alltså, socialdemokratin idag lever ju ett ideologiskt vakuum. För de har ingenting. Hela vänstern gör det. Hela vänstern gör det. Men det gjorde de ju för länge sedan. Alltså det började ju för länge sedan, skulle jag vilja påstå. Jag skulle vilja lägga till en sak där. Det viktigaste är att socialdemokratin kunde hållas och vara mer eller mindre framgångsrik i Sverige så länge Sverige var ett homogent samhälle. Absolut. Men när socialdemokratin själv har skapat ett splittrat och icke-homogent samhälle som har blivit ett mångkulturellt samhälle, då funkar inte den här modellen längre. Jag tänker så här att vi är inne lite grann, för jag hade tänkt diskutera just det här, den svenska journalistkårens inkompetens att göra sin hemläxa. För det är ju någonstans det vi pratar om här, va? Att när man gör inte sin hemläxa, man forskar inte, man grottar inte ner sig, utan man går i försvarsposition och så hamnar man i olika läger.
Och vi vet ju också att alla de här människorna gör ju inte detta av ondo, utan de gör det ju av godo för att man ska ställa sig på det goda sidan. De är politiska aktivister. Det kan vi väl fortsätta att diskutera här i det här programmet, som verkligen verkar det som att vi har hittat ett bra namn för det, Babbel. För att när man sitter med såna här två kulturintellektuella ikoner. Giganter, och, tror jag skulle säga. Så behöver man inte som programledare göra någonting, utan det går ju av bara farten. Och då har vi inte ens pratat om min Dassa-bok, Bok för alla. Ja, men det måste vi prata om. Ska vi göra det i nästa men jag program tänkte, då? Ja, jag tänkte det, att vi tar ett litet paus för den här gången, och så återkommer vi om en stund igen, eller i en ny 45-minutare. Välbekommen och på återseende. Hej då. Hej.